Välkommen till Öströms färghandel. Som medlem av Colorama-kedjan tillhör vi Nordens största oberoende färgfackhandel. I vår butik finns ett stort utbud av allt från färg, tillbehör och snygga tapeter till golv, kakel och klinker. Vår kunniga personal hjälper dig gärna med tips, råd och inspiration. Oavsett om du är en glad amatör eller ett fullfjädrat proffs kan vi bistå med bra idéer och god service. Så ta en tur till oss på Colorama och Öströms färghandel.